Visst är det något magiskt med ånglok i dagsljus. Men det är ännu mera magiskt med ånglok i mörker. Vi ser ju vanligen VGJ 24 i dagsljus på sommaren. Detta ånglok som byggdes 1911 av Nyqvist och Holm AB i Trollhättan. Ett företag som är mer känt under namnet Nohab. Tändern är dock inte lokets originaltänder. För den hade 3 axlar. Utan den 2-axliga tändern som idag sitter på loket, den är från 1899 och kom från ett annat lok. VG24 är ett lok för persontåg och det är stort för att vara ett smalspårigt lok. 12 meter långt, 2,5 meter brett och vikten är 46 ton och axelföljden 2C2. Det händer dock att loket även körs på vintern, dragande till exempel ett tomtetåg. Loket gick i många år i trafik på VGJ och sedan på SJ efter förstatligandet av VGJ 1948. År 1965 kom ångloket till Anten Grävsnäs järnvägs föregångare, Stora Lundby järnvägsmuseum. Och idag går loket sedan början av 2000-talet i trafik på AGJ. Ibland blir det lite mörkerkörning ändå. Ibland med fotogenlyktor. Och ibland, som här, med elektriskt ljus. Drivet med elektricitet från lokets ångdrivna generator. Och visst är det lite extra stämningsfullt och ombonat när belysningen i hytten tänds. Det är lite skrämmande ändå att möta detta frustande vidunder i mörkret. Med alla sina ljud, all eld och all rök. Och alla pysande, frustande och surrande läten från luftpump, ånggenerator och andra delar av loket. Tänk vad annorlunda ett ånglok kan upplevas på dagen än på natten. Men det gäller ju kanske det mesta. Även det bekanta och vänliga kan ju verka främmande och farligt i mörkret. I vintermörkret lurade folktrons väsen ända till upplysningen. Ja, både den bildliga i form av nya tankar och idéer och den bokstavliga i form av uppfinningen av glödlampan. Ja, visst kan även VGJ 24s elektriska lyktor skingra något av detta mörker.